Nu behöver vi ju inte ha den här LDR-resistorn fast i kopplingsplattan, utan vi kan flytta ut den, men då behöver vi ha lite ledningar så att vi kan löda lite kontakter. Så här har jag 2 stycken kontakter som vi kan trycka in i kopplingsplattan. Och det är en hankontakt kan vi kalla det. Och sen har jag då motsvarande 2 stycken hornkontakter. Och nu kan jag då trycka in den här LDR-resistorn hit. Och nu har jag fått då en extern LDR. Och så kan jag koppla in då till kopplingsplattan de här 2 handkontakterna på samma ställe där LDR-motståndet var tidigare. Nu kan jag flytta på den här, så nu kan jag plocka in den här i en liten träställning där vi har en laser, och så ska vi göra ett litet projekt med laser. Och nu är det på det sättet att den kräver 5 volts spänning, och det betyder då att det här microbits 3,2 volt räcker inte till för att den ska lysa tillräckligt bra. Och då behöver vi ha en extern spänningskälla för den här lasern. Då behöver vi någon typ av laddare som ger ut 5 volt. Det finns alltså laddare till powerbanks eller till telefoner av olika slag. För det ger ut 5 volt. Sen kan man ta en USB-kabel och kapa av den. Och där hittar vi en röd och en svart ledning. Man kan alltid kolla att den svarta är 0 volt och att den röda då är på 5 volt. Sen kan vi då koppla in den här röda till plusingången på lasern och den svarta till minusingången. Och så kopplar vi i den här transformatorn och kopplar in till nätspänning. Och där har vi nu då en laserstråle. Jag har ett hål i den här träställningen och så finns ett hål här, och där finns nu då LDR-motståndet. Och nu belyses då det här LDR-motståndet av den här lasern. Sen kan man bryta laserstrålen, och då kan man programmera vad ska hända när man bryter laserstrålen. Okej, nu har vi bytt ut den här ficklampan från en tidigare koppling mot en laser. Och nu belyser den här lasern, belyser det här LDR-motståndet som finns här inne. Och nu när jag bryter laserstrålen, så då kommer summen och blåljuset igång. Så det är precis samma program som tidigare. Och när strålen inte bryts så slutar det larma. Så det här kunde ju vara som ett slags larm.